Years ago, before any of you were born, there used to be rangers patrolling the lands hereabouts. There weren't many of them, and they were a grim folk, but good-hearted. Their leader was known by the name of Strider, and he was a friend of Gandalf. One day, Gandalf told Strider to look out for a hobbit named Frodo, who would be traveling out of the Shire, carrying a precious burden. Yes, första uppdraget då heter Flight to the Ford. Och det är inte Ford bilmärket utan ja, det är inget bilmärke. Så mycket kan jag säga. Så att vi kör igång. It was a grim wet night in the village of Bree, and black riders were about, seeking the ring. Frodo decided that we should stay the night at the Inn of the Prancing Pony. The riders came for us in the night. But Strider had found us first. What are they? They are the Nazgul, ring wraiths, neither living nor dead. At all times they feel the presence of the ring. Where are you taking us? To the House of Elrond. It would be a long journey to Rivendell. Yep. Your hobbit friends went to stock up on supplies for the journey. Ask around town, somebody must know where the little masters were headed. Watch your step, there are some strange folk around since those black riders came through. Så nu ska vi hitta alla hobbits då. Och man kan prata med byborna då för att liksom få tips om vart de kan vara. I think I saw that Mr. Underhill ran off towards the stables earlier. If you've any sense, you head to the stables to find yourself a horse. Så att nu finns det tydligen en questmark, eller vad heter det, en questmarker på kartan var Frodo ska finnas. Där tydligen då. Vi ska försöka, ja, man kan även göra så find path om man vill. Men som sagt så ser vi att det är en sån guld. Gang of nasty looking ruffians attacked. Servants of Sauron, no doubt. Get him! Man ska väl besegra. Jag viftar ganska så vilt med backar från mikrofonen så att inte vi ska smälla till den igen. Okej. Det var allt. Ja, det var flera. Väldigt enkla att besegra. De liksom ger inget motstånd precis. Så att Strider, I've been looking for a pack horse for our journey, but the stable master says they all bolted when the black riders came. I don't want to stay here much longer. Shall we be going now? Så nu har vi fått med oss Frodo Baggins. Så att, nu ska vi leta upp de 3 andra också. Och vi ska leta upp någon som vet något kanske. Vi ska se om vi kan kolla på kart. Nej, det var ingenting där. Vi ska försöka leta upp någon då kanske som vet lite mer som sagt. Och som sagt, jag har aldrig sett Sagan om ringen-filmerna så att liksom jag är väldigt okunnig. Jag bara tyckte liksom varför jag köpte ett spel verkade roligt på ett sätt. Och det är det.
Men om det är här har jag fått för mig att de ska vara. Jag vet inte varför jag har fått för mig det bara, men det är där, va? Eller? Strider, help us out. We can't decide which carrots to buy. I like the ones from the stall, but Pippin, jag hoppas att det uttalas så, says he doesn't like the look of them at all. Silly took. Oh, you want us to believe in right this minute? How do we know this Strider is a friend of Gandalf? Så nu har vi fått med oss dem också. Nu är vi bara en till. Frågan är bara, vad är den sista? Ja, där har vi en sån som vi ska besegra. Som sagt, jag har ingen speciell teknik hur jag ska besegra den, utan jag bara viftar lite grann med Wii-kontrollen så att ja. Nej, han ska inte till en. Vad kan den sista vara? Det där, va? Look at all these wonderful herbs, Mrs. Strider. The gardener says if we find any of these in the wild, they can be used to keep us healthy. Are we leaving now, Mr. Strider? Where is he leading us? With the Black Rider still at large, Strider wanted to leave town right away. And so, we hurried to the gates of Bree, not even stopping for breakfast. Okej, nu ska vi snacka med portvakten, men gatekeeper här. Well met, stranger. I'm sorry, I can't let you leave. If I open the gates, what's to stop those Black Riders attacking us all? How do I know that I can trust you, that you're not working for them? No sooner did the gatekeeper speak than a band of foul-smelling ruffians appeared. They weren't going to let us leave Bree without a fight. Okej, ska vi besegra den här? Okej, han där måste man typ besegra annorlunda. Så att... Sådär. Så. You saved me from those ruffians. Fine, I opened the gates for you, but they close again as soon as you set foot outside the walls. Are you ready to leave yet? Yes. I opened the gates for you then. Dawn was breaking as we left Bree and started out on the long road to Rivendell. Gentlemen, we do not stop till nightfall. Vi ska bara fortsätta här, gå mot Rivendell. What about breakfast? Så självklart så finns det ju fienden, heter det, på vägen. Så att ännu mer. Sådär. Egentligen skulle man kört facecam på detta, för det ser urlöjligt ut när jag spelar detta, men jag hade inte chans till att fixa det, så att ja, det där ljudet som jag vill försöka få bort, det är lite väl högt, speciellt för en mikrofon som typ tar upp alla ljud. De där kan vi nog försöka. Men som sagt, you saved me, oh thank you. Som sagt, de där gröna sakerna som vi plockar upp som låter så otroligt från kontrollerna är HP, alltså livet ökas. Sådär. Där kan vi säga, ja okej. Fick vi också lite pengar. Man kan besegra honom på annorlunda sätt. Man behöver inte göra liksom så som det stod. Så att, examine the tracking sign on the road. Då står man här och sen håller inne. Strider could tell from their tracks that Black Riders had passed this way recently.
We had to get off the road before they returned. Ska vi springa och gömma oss här va? Eller nej. Smash through the tree roots to get off the road. Som man bara Get off ska the säga. road! Quick! The Black Rider stopped right above us, sniffing around like a hound following a rabbit scent. We all held our breath for fear of being heard, but finally, it turned away. Get away from the road. Och då ska vi bort hit. Vi ska nog fortsätta och examine detta. Undersöka. We'd escaped the Black Rider, but ahead of us lay a great swamp, and that held its own dangers. Swarms of hungry midges roamed the marsh, biting anything that strayed into them. Examine the tracking signs to find a safe path through the marsh. Så att vi ska fortsätta och ja, undersöka de här sakerna. Självklart med fiender. Men då, sådär. Jag har inte klar än. Så. Okej, vi ska hit bort. Och som jag sa så har jag inte klarat av det här spelet heller fullt ut, så att det kommer komma lite längre fram i spelet som jag inte har klarat. Så det blir blind lite senare sen. Pengar. Hit bort ska vi. Och så undersöka de här. Aj. Vi slår sönder i alla fall det här trädet. Så. Mer liv. Så underbart ljud. Keep away from the midges. Så. Okej, vad hände till där? Som sagt, datorn är värdelös. De kommer inte liksom att kunna, vad heter det, klara av några fiender, så det är lite dåligt. Det var någon där precis bakifrån också. Så. Lite många fiender nu på vägen här. Och så är det. Så kan det bli ibland. Vi ska... vi får nog ta Find Path för att jag... Ja, det var lite gott. Aj. Men sluta nu då. Keep away, jag menar, jag måste ju gå det hållet, så att jag vet inte riktigt hur jag kommer undan dem, så att... Oj, lite mer fiender. Lite mer liv, tack. Hade inte skadat. Okej, det var allt. Okej, vi ska förbi detta. Så. My old gaffer'd have a thing or two to say if he could see us now. Ännu mer fiender. Så. Hade ju hellre velat ha liv istället. Hit bort. Vad är det här? Keep away from midges. Ja. Väldigt lätt. Så hit bort sen. This was the great watchtower of Amonsul. We shall rest here tonight. Head to Weathertop to make camp.
vargar ska vi också döda. Nu ska vi se här. Det är väldigt lätt att man gör ett misstag här nu. Så att jag ska bara kolla en sak här. Summit, okej. Jag är inte säker, men ja, det följer ju med, så gör det. Men jag tror faktiskt inte att vi ska dit bort, utan jag tror att vi ska upp hit istället. Därför att på kartan, nu ska vi se, jag ska bara se. Ska vi kolla. På kartan så säger jag att det ska dit bort då. Och det blir ju upp hit. Ska vi se. Som sagt, som jag sa innan, så de här kan vara lite långa, så att det blir några klipp på per varje liksom bana. Eller per mission eller vad man säger. Här har vi. Continue up the path to Weathertop. Oj, så. Så jag kan inte slå mig. Ännu mer fiender. En hel del fiender i det spelet. Nej, okej, han har spelat. Nu är han där. Slå sönder trädet. Eller trädet och trädet, men en massa grenar som är i vägen. Kolla, okej, 17 minuter. Då har vi typ av inspelningen. Där liv är så underbart. Så, lite pengar. Vi får se om jag kanske gör fler Let's Plays som är lite så här halv-blind. Jag har även funderat på Epic Mickey faktiskt. Så. Ska se vad jag ska göra. We laid camp at Weathertop that night. It was close to dawn when the ring wraiths attacked. Defeat the ring of wraiths, eller vad det står. Så med de här så kommer man att kunna attackera de här med sin torch. Där. Så. Ja, just det. Så ska man strika dem också. Så vi kan liksom rulla undan så här. Attackera med den. Och nej. Ja, nej. Det blir aldrig rätt. Låt honom få. Ja, det du ska. Man måste i alla fall vänta tydligen tills. Nej, det gick. Va? Eller nej? Nej, okej, det gick ändå. Får nog vänta lite tills. Så. Nej, han var inte död.
Okej, men det försvinner en hel del från mätaren i alla fall. När man gör den. Så. Så har vi ännu mer såna här snubbar. Så. Okej, det försvann inte så jättemycket från livmätaren, men inte jätteroligt när man inte har så jättemycket liv kvar heller. Ja. Nej. Så. Okej, jag är lite för långt ifrån här nu. Också långt ifrån. Sådär. Strider! Help him, Strider! He's been stabbed by a mortal blade. This is beyond my skill to heal. He needs Elvish medicine. Yes, här måste vi pausa då. Slut på klippet. Tack så mycket för att ni har kollat idag. Kommentera, subscribe och likea. Så syns vi i nästa klipp. Hej då.